Tjo och tjim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Idag ska vi baka lite gutter. Vi ska börja med att baka en Snickerskaka. Detta är en riktig sockerbomb. Så ni som har sockersjuka och inte tar upp socker så mycket, ni kan inte äta så många bitar som jag kan äta. Nej, nu ska vi inte sitta här och babbla. Vad behöver man till det? Man behöver sirap. Jag har redan förberett här, den här lilla grytan. Vaniljsocker, jordnötssmör, puffar, tånaglar, nej det är kokos, choklad, socker. Som sagt, det är egentligen inget nyttigt här. Ja, det ska väl vara kokos och detta. Allt andra är bara massa gutt och onyttigheter. Men man får vara lite onyttig på julen. Som sagt, en sån här. Och detta ska räcka till, hur många ska räcka till, Anna? Jag vet inte. Hon vet inte. Vad har du sagt? Två plåtar typ. Det blir två plåtar, ugnsplåtar blir det. Och det, sen delar man ju dem då. Som, men vi ska, jag ska visa vad jag har lite. Ska allt detta i här nu? Det ska det inte. Hur gjorde vi sist? Jo, de två ska. I här också. Vi gör det i nätchen. Vi kör dubbelsats det här. Jag har hällt i puffarna och kokosen i här. Och det var, ja, receptet kommer sen. Jag kan inte sitta här. Jag ska i två såna här burkar nu. Det är smaskigt. Två deciliter socker. En. Så söta vi ska bli. Sen två matskedar vaniljesocker. Nu säger ni, ja, det är ingen sån riktig mått, men det är, nu kör vi på detta. En. Två. Sen ska det röras runt i värme. Vi ska värma upp det. Så vi får flytta oss. God jul på er förresten. Ja, då rör vi lite i grytan här så det fördelas jämnt här. Och det ska bli typ en sån, ska det bli som kål eller? Ja. Jo. Detta är egentligen till en sallad, men skitsamma, det blir bra ändå. Så då har vi då varmt upp det jordnötssmöret och sockret och sirapen i här. Nu ska det bara röras runt med puffarna och det ska fördelas jämnt. Man får arbeta in i det. Så att alla puffarna blir täckta. Nu ska det upp i... Eller upp. Den ska ut på en sån här platta. Och det är som sagt dubbelsatt. Så jag får ju ta hälften hälften. Hur vi ska kunna lösa det. Man ska fördela den så jämnt som möjligt, denna här. Och i tunnare är det lättare att äta så. Och det blir fler bitar också. Här kan det se ut. Fan, man vill bara äta den. Nu får vi äta! Så, det var första. Så nu har vi en till. Och här smälter vi choklad. Och det är ett vanligt vattenbad. Och så... Ja, så ska chokladen får smälta i där. Det är det allra lättaste att smälta choklad. Nu doppar vi Mozarts kula i choklad. Så ser vi så. Och nu breds den smälta chokladen på kakan. Sen ska det bara stelnas och skäras i bitar. Sen är den färdig. Så då är det dags. Nu har den frusit här upp sig när den har stelnat till sig lite. Så vi kan väl dela dem. Så snabb jag är. Nu ska vi provsmaka. Vi tar en hörn här. Det här får ni prova. Det var allt för tokkokekokalett idag.
Ha en bra dag, fortsätt följ mig. Titta gärna imorgon. Hej då!